Om man ska använda våld för att stoppa fordon så är det här det säkraste sättet. Och så tittar vi tillbaka på bomben som skakade om stockholmarna en nyårsnatt för 35 år sedan. Vi fick stå på Norrmalmstorg och titta. Det såg ut som en krigsskådeplats. Välkomna till den 16:e säsongen av Veckans brott. Hej Leif. Hallå, hallå. Hur har helgen varit? Ja, jag har gjort det som vanligt. Men man lever ju, så det blir lite mycket om det är så. Blir det? Ja, om du har 10 barnbarn och 6 barn så blir det lite mycket. Så det är skönt att vara tillbaka här då? Ja, det är som att åka på stället. Ja, men det är nytt år, det är nya löften kanske? Ja, nej, samma som förra året. Jag skulle ju gå ner 50 kilo. Ja. Jag klarade bara 22, men det är ganska hyggligt. Då har jag 28 kvar, så det är det nya löftet. Okej. Okay. Ja, jag jobbar redan nu. Ja, du klarade halva löftet alltså? Ja, inte riktigt halva, utan 45%. Ja. De resterande 55 tänkte jag ta i år. Ja, det är imponerande. Ja, det har vi inte sett än. Men man ska inte släppa nyårslöften som man har missat. Det är viktigt. Löften ska man hålla nämligen. Och tittarna har ju lite koll på dig också. Ja, de har ju det. Det var skälet till att jag berättade offentligt att jag skulle få ökat tryck på honom. Ja. Så man inte kan smyga och i värsta fall gå upp ännu mer. Men du, vi har en väldigt spännande och intensiv vår framför oss. Det är många fall som ska avgöras. Vi har ubåtsmordet, vi har terrordådet på Drottninggatan, Arbogamålet fortsätter i hovrätten. Vad tycker du ska bli mest intressant? Ja, det där med ubåten är ju faktiskt väldigt intressant. Va? Det är i någon slags gärningsmannas psykisk mening är det ju. Det är kolossalt. Vi pratar med en ostraffad person som har begått ett faktiskt ganska så gräsligt brott. Mm. Och det blir åtal här nu? Ganska ja, det blir ju det. Så det finns en hygglig chans att vi hinner med. Mm. Danskarna tycks vara mer intresserade av att driva utredningen enligt färskvaruprincipen av deras svenska kollegor. Dessutom har de gjort ett formidabelt jobb. Mm. Så dit tänkte jag nog försöka ta mig så fort de sätter igång. Ner till Köpenhamn då alltså? Ja, följa rättegången på plats. Ja. Titta på karen, för att det är alltid trevligt att kika på. Ja, ja annars då? Ja, sen har vi ju slutfasen då, rättegången mot Johanna Möller. Ja. Och det kanske vi också hinner med. Dit ska jag gå imorgon för övrigt. Mm. Vad har vi mer? Du, den här polisskjutningen i Västerås ja, har du gjort. Den har vi klarat upp, så det ska vi kolla varför man inte gör någonting åt den. Det verkar ju som att det ärendet har man grävt ner av obegripliga skäl, för att det är ju uppklarat i detalj. Ja. Mm. Så att där ska man ju se fram emot vanliga åtgärder i form av lagföring. Sen har vi gåtan med Leif Östlings död. Ja. På skogsvägen som vi pratade så mycket om. Där ska jag åka upp och titta på, tänkte jag. Ta med mig ett par gamla kompisar som är väldigt bra på sånt där. Sonny Björk som är en utmärkt tekniker, numera pensionär. Och sedan tänkte jag ta med mig min gamla kamrat Bertil Salin. Mm. Och en alldeles första klassens våldsutredare. Ja, jag får ju för mig att, att han har blivit påkörd. Ja. Av olika skäl som jag ska utveckla närmare. Men om jag vill gärna titta, för det händer att man har fel. Och sånt är enklare att se om man är på plats. Ja, hörni. Förra året så var det 42 personer som mördades i gängrelaterade skjutningar i Sverige. Och nästan hälften av dem i Stockholm, där situationen är som allra allvarligast. Så sent som igår var det en man som sköts ihjäl i Rinkeby. Och vi ska nu ta ett grepp på det här med gängkriminaliteten. Och vi ska börja med att titta lite närmare på en konflikt mellan gäng i Stockholmsförorterna Bredäng och Östberga. Det här har pågått i flera år och 5 personer har mördats.
en gångväg i Stockholmsförorten Bred.